Jag sitter på Tekniska museet på utställningen 100 innovationer och kör grävskopa. Det är vi som är i Stockholm med klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Så, nu får det vara slut. Nu får vi sticka. Vi har inte tid. Kom. Då går vi. Nils, vad ska vi titta på idag? Jo, det är några ingenjörer som jag har fastnat för. Alltså, de jobbar på LM Ericsson och de var kunniga, hade gått om tid och var med i fotoklubbar. Jag tänkte på Bengt Björklund som var med på Ericssons fotoklubb. Och han kom på en rolig idé. Han tog sitt frus paraply. Och det är alltså sparat. Det går att fälla upp. Och i det här paraplyet, som man, du såg att han har vänt det bak och fram här, va? Så satte han in den här lampan där. Och då fick han liksom en paraplyblixt. Så då kunde han liksom tända lampan med sladden som man ser här. Och få en bra belysning. Enkelt att ta med sig. Och en, ja, en paraplybelysning på det här sättet, va? Den första. Ja, han hade inte träffat på det förut att någon hade använt ett paraply på det här sättet för att få en fin reflektor då, som viker upp sig på ett suveränt bra sätt. Och vi har originalet kvar. Det roliga, eller vad vi ska säga, det vad som hände sen, det är att han skrev till tidningen Foto, som var väldigt fint att vara med på 60-talet. Foto, vet du, komma med i Foto, det var grejer, va? Och det berättade han om sin paraplyblixt och blev jättestolt över det, att han har kommit med där. Och sen dröjde det inte så länge, så sålde såna här i Amerika. Och någonstans i, om det var Sydamerika eller, alltså på olika, eller Frankrike var det förresten. Alltså. Olika stora fototillverkare sålde paraplyblixter, hade läst artikeln i Foto och snott hans idé. Och han sitter liksom någonstans ute i Björkhagen eller vad det är nu och har sin historia, kommit på världens roligaste sak som världen har snott. Så kan det gå. Alltså, men vad som är bra, att sådana här saker sprutar alltså fram ifrån stora företag när de har duktiga ingenjörer och som har liksom tid med sådana här grejerna. En sak till ifrån LM Ericsson, det är Erik Hullegård som, jag tror att det var 1931 som han bygger en synt som alltså han spelar på, jag tror han kallar det för elektrisk piano, där han har liksom hela klaviaturet och han kan glida här med ena handen, så kan han liksom få en effekt när han glider på den här elektriskt ledade skenan där och spelar, så, och den här lampan lyser också. Nu är inte jag någon syntare egentligen, men jag tycker det är kul att den är sparad, den är så gammal. Och vad som också är roligt, när man tittar på de här Buckla och Robert Moog allihopa, så hamnar de i en situation där de säger, vi har kommit på ett elektriskt sätt att framställa ljud. Hur ska gränssnittet till människan se ut? Och då väljer de just pianot, för de tänker som så, ska vi sälja den här idén? De som ska köpa idén, vilka har mest pengar? De som spelar gitarr eller de som spelar piano? Nej, pianospelare är rikare. Piano ska vara gränssnittet till människan, så att synten blir liksom ett keyboard istället för en gitarr. Man hade kunnat välja där. Klockren marknadsundersökning med andra ord. Hör du, tack Nils, det här är helt underbart.